TV1000, den svenska långfilmskanalen med mer än bara film. Det här är för alla barn. På rymmen med Pippi Långstrump. Skrollan, Ruskprick och Knorrhanen. Alfred J. Quack på nya äventyr samt den underbara Black Beauty. Allt detta och mycket mer för endast 159 kronor i månaden. Ring 020-33-10-00 och beställ ett abonnemang på TV1000, succékanalen. Ring 020-33-10-00 nu.